så jävla lågt också. Ja, perfekt. Det är jättebra. Lita på mig. Okay. Ni har donerat en massa pengar. Alla de människorna som står runt med här i Polia kommer också donera en massa pengar. Och Polia kommer att matcha krona för krona. Vi är jätteglada för det här. Och vi utmanar Hayes, TNG och Wise till att göra likadant minst. Lycka till!